Så jag hoppas ni har gillat den här videon. Den var inte så lång. Vill ni att jag ska göra en bättre? För nu har jag bara tagit gamla klipp och satt ihop. Vill ni att jag ska göra bättre så att jag gör... Visa hur jag gör allting och så får ni gilla. Så vet jag det. Dagens fråga är du rasist? Och vad tycker du om invandring? Och för att svara på om jag är rasist, det är jag inte. Jag har inget emot något. Alltså, jag har inget emot invandring och jag har inget emot andra kulturer och sånt. Vad jag tycker om invandring, det är att jag tycker invandring är bra. Till en viss del. Att vi kan inte ha för mycket invandring, vi kan inte ha för lite. Vi måste ha en bra mängd och när man har en invandring så måste man ha möjlighet som invandrare att man måste ha möjligheten att integrera sig. Man måste liksom ha den möjligheten att kunna integrera sig för att ens kunna bli integrerad i ett samhälle. Det går inte att du bara sätter, alltså att man bara tar in invandring för att det ska vara bra för att vi behöver arbetskraft till exempel nu. Man kan inte bara ta in invandring om man inte hjälper dem att integrera sig. För att det kommer inte hända själv. Det kommer inte bara så när de kommer in så då är de integrerade. Utan det är en lång process. Du måste lära dig språk. Du måste full möjlighet att komma in på arbetslivet. Vilket inte är lätt om du inte har arbetserfarenhet. De flesta arbetsgivarna vill ha folk som är arbetserfarna. Så man måste ha ett bättre system på hur vi ska kunna integrera folk. Om man nu ska ha en invandring. Vilket jag absolut tycker vi ska ha invandring. För att annars får man bara föda mer folk. För att det finns ett stadie där det inte finns tillräckligt många som arbetar. Och när det inte är tillräckligt många som arbetar, då kan ni tänka själv vad som händer. Men absolut, jag är ingen rasist. Och jag tycker inte illa om invandrare. Jag tycker illa om invandringspolitiken. Vilket inte är mer än politikernas fel. Att man kan inte ha för luddiga alltså, krav på invandring. Man ska inte ha för höga krav heller, men att du ska integrera dig. Kan du inte språket? Det är lite svårare att åka buss. Du fattar inte vad de säger. Liksom, jag tar bara det som ett exempel. Så, liksom, det är inget fel på invandring. Man kan ha invandring, men man måste ha det till rätt del. Du kan inte ta in för många, du kan inte ta in för få. Ja, du måste ha en balans i invandringen. Så att det är en balans så du har möjlighet att integrera alla du tar in. Så att alla får möjligheten att bli integrerade. Det är vad jag tycker. Så jag hoppas ni har gillat. Kommentera vad ni tycker. Glöm inte att gilla, dela, prenumerera. Så ses vi i nästa video. Ha det bra. Hej då.